Vad hände, Mickis? Ja, nu har vi 2 hundar. Varför det? Det är ju inte att rekommendera, kan jag säga. Hej då, Olivia! Hej då! Nej, men Janni ska åka iväg och Dick ska ju spela golf. Så Ja. att, vi fick ju ta över Tor då. Ja. Han är ju jättesoft. Tycker du? Ja, men han är ju supersoft. Det Ja. är ju vår tappade hund Ja. som tappade, så får man inte säga. Men han är liksom, hur gör man det med det här då? Jag vet inte. Oj. Hur är det? Nej men, så det blir ju en liten utmaning idag med de här. Ja, men det blir det. Alltså det har varit kaos. Han varit här i Ja, 30 minuter. ja, och våran hund. Vad håller han på med? Han bajsar, men Han kör slowwalk. ja, han kan inte fokusera. Med pitten ute. Ja. Ja. Men Charlie, bajsa klart. Ja, ta det lugnt. Alltså, han är så hetsig. Du vet att hundar märker när man skrattar åt dem. Ja, Man ska inte skratta Nej, åt men dem. det där är väl lugnt. Han måste ju fatta att det var kul. Ja. Ja, så, troligtvis kanske inte har den här kastreringen fungerat. För han verkar väldigt på. Ja. Nej, Mm. jag har inte märkt någon skillnad på honom. Nej, och det gör man nog inte så här snabbt. Det tar nog ett tag. Ja. Nu ska vi bara leta bajs då. Ja. Sen går vi vår lilla runda innan vi sätter igång dagen. Hörru du, Ja. idag ska jag också köpa en sak. Jaha, vad ska du köpa? Egentligen 2 saker jag hade velat köpa. En mossrivare hade jag velat köpa, men jag tror jag skiter i det. Ja. Men typ en grep. Eller någonting att göra hål i den här. Ja. För det började ta sig. Gräsmattan började vara så här. Ja, den ser faktiskt helt Alltså, okej ut. mot vad den var tidigare. Ja. Nu behöver vi inte skämmas sönder. Nej, det behöver vi faktiskt Nej. inte. Men vi behöver lufta lite. Ja. Det behöver vi göra. Sen ska vi göra en annan stor grej då. Idag händer det, Mickis. Idag kommer de hit klockan 9. Jajamän. Och då kör vi. Ja, Isolerab kommer hit Ja. och ska göra ventilationen och isolera vinden. Ja, jättespännande. Och jag har jäkla massa frågor till dem. Ja. Jag tycker det är lite intressant. Mm. Alltså speciellt jag och Livia, jag och Valle också, som har lite struligt med andningen. Ja. Och nu till exempel idag, alltså jag känner mig bakis när jag vaknar. Ja, men det är också jättemycket pollen. Ja, det måste ju vara Men det. jag tror också att vi behöver mycket bättre ventilation i huset. Ja, Vi har ju, så den är katastrofdålig. ja. Så att det blir toppen. Ska bli Det blir kul att se. grymt. Men nu tar vi en runda. Ja, men toppen, då gör vi lite plats på vår parkering så att de kommer in. Ja. De Och skickar meddelade iväg att de var 30 minuter sena på grund av morgontrafiken. Ja, oj då. Det är alltid så på tisdagar. Ja, det är hemskt. Ja. Men vi ska få iväg Valle också. Han är fortfarande hemma. Så Ja. det passar oss bra att det blev lite försening. Faktiskt, väldigt bra. Kommer du ihåg när de var här och besiktade? Ja. Fick de se vinden och så bestämde de då var hålen skulle placeras. Så de är ju tagna. Jag vet inte om ni kommer ihåg, jag tror jag har visat det här tidigare. Men ja, där är de i alla fall. Ja, och det gick ju otroligt smidigt. Ja. De var ju här i typ en timme bara och körde alla hålen. Ja, Ja, ruggigt bra. otroligt. Och skönt också att de gjorde det innan så att det inte görs allt på samma dag. Kan jag tycka. Ja, men faktiskt. Ja. De har det säkert inte i firman utan att de Nej. skickar hit en annan firma. Ja, okej. Jag fattar. Ja, men så nu väntar vi bara på dem. Och sen Jajamän. sätter vi igång. Det ska bli jätteintressant att se vad de gör. De ska ju även, jag tror att de tar bort, det var ju lite vitmögel på vinden. Och det liksom sprayar de bort. Ja. Det vill jag liksom lite se hur man gör. Ja. Man hade ju velat säga till dem hela vårt skjul där ute. Men det är nog inte bara vitmögel. Nej, det är det inte. Nej, det är något annat. Det får vi lösa sen. Nu är ju main i huset. Det kan vi göra själva. Ja, Göra en liten men då så. ättiksprits. Ja, då kan vi ju se hur de gör. Ja, eller så snor vi bara deras pump. Exakt. Ja, men de bara så här, vad är vårt medel? Ja. Vi bara, ingen aning. Vad varmt det är uppe. Jättevarmt. Ja. Och det är det också som kan bli förbättring, Ja. eller? Ja, bättre luft liksom. Vi får ju ha allting öppet nu hela tiden. Och det är ju inte jättelätt på grund av hundarna också. Nej. Så, men jag brukar öppna den här. Jag ska ta en kaffe. Och sen brukar jag öppna ut till balkongen. Ja. För där kan de ju faktiskt gå ut utan Ja. att rymma. Pappas hund Tor är också väldigt rymningsbenägen. Ja, men. Ja. Han drar ju. Alltså om han är ute själv så Okej. drar ju han. Så att, ha lite koll på. Ja, det får vi göra. Jobbigt om vi tappar bort den.
Det får ju inte ske. Ja, men tjenare Filip. Tjena Jens, Ja. tjena. Du kom överens med hundarna direkt. Ja, men jag börjar med en liten utskällning. Men jag hoppas att vi ska bli kompisar här under dagen i alla fall. Ja, precis. Så där. Men jag tror jag övertygar en av två här. Ja, men absolut. Det känns bra. Tore enkel så sett. Jajamän. Sen kan du få en utskällning här borta också, men det är en helt annan femma. Ja, jag ska försöka hålla mig på fötterna där då. Vi håller ihop i alla fall. Ja, men vi har gått bra än så länge. Härligt. Jajamän. Ja, men vi väntar in resten av teamet egentligen. Jajamensan. Det blir Jeppe och Jeppe jag har med mig idag då. Ja. Så ventilationsbilen är en liten bit bort och Jesper skulle ta tag i några administrativa uppgifter där nere. Så All right. snart på G här och köra igång. Hörru, var börjar man? Ja, men vi kommer börja kolla förutsättningarna lite grann då. Jeppe har ju varit här tidigare, Ja. vad jag förstått. Jeppe Så 1 eller Jeppe 2? Ja, men det blir Jeppe 1 då, tänker jag. Jeppe 2 får mer ansvara för isoleringen. Så Ja, grymt. får han göra. Så att, vi kommer kolla lite placering av aggregatet då, som vi ska montera upp på vinden. Just det. Och sen kommer vi förbereda ganska mycket saker ute egentligen. Så att vi är inne så lite som möjligt. Ja, Sen är det väl egentligen bara igång och montera, tänker ja jag. men riktigt bra. Hörru, jag kommer vara som en fluga på väggen idag. Ja, men Och det se är vad bra. ni gör. Jag tycker det är lite intressant. Ja, nej men jag ska förklara så mycket jag kan. Så tror jag att vi kommer ha stenkoll på läget här. Fasiken vad kul. Eller hur Mickis? Nej, så att om vi kikar här så har ni appen till ventilationen då. Så att vi kan kolla som exempel hemma hos mig så har jag i salen, sen 2 sovrum och hallen då. Så då kan man ju gå in så här till exempel på sovrum. Så kan man se nu att luftflödet är 44%. Så det blir luftkvaliteten hemma nu är ganska bra. Så då ventilerar vi inte onödan för att spara energi. Så framförallt den tiden på året när det är lite kallare så är det helt onödigt att ventilera bara fatt. Utan då vill man ju köra ut efter det behovet som faktiskt är. Ja. Så det kan man ju se här till exempel igår kväll. Ska vi se. Här höll Fanny på kanske och plocka grejer så att jag får jobba igår kväll. Sen ser man att ventilationen börjar öka här strax efter 10 och det är för att vi gick och la oss. Så då ökar ju koldioxiden i och med att vi är i sovrummet. Så då ökar ventilationen också. Så att den anpassar sig efter det som behövs i nuläget. Liksom. Men det jag brukar göra till exempel sommartid. Det är att innan jag går och lägger mig så brukar jag öppna fönstret i sovrummet. Sen brukar jag köra här manuella läget. Då kan man ju dra upp ventilationen till 200%. Upp till 12 timmar. Så då är det dubbelt flöde i sovrummet. Så att du drar in den här friska fräscha luften innan du ska gå och lägga dig. Det är jättebra. Ja, det är jättebra. Det visste du inte om va? Nej, jag har ingen aning. Men har man de här dagarna när det är vindstilla ute, då blir det inget flöde i Nej, sovrummet. exakt. Så att, Det har man ju att man märkt. drar igenom det lite grann. Så att, det tycker jag är en av de bästa grejerna. Liksom. Kul! Verkligen. Ja, intressant. Skoj. Yes. Men är det det ni sätter igång med nu sa du? Vi ska köra igång. Vi ska gå ut till bilen nu och preppa ordning lite. Vi ska såklart kaffet på Ja, men riktigt klassiska bra. byggkaffen. Och sen, Jeppe och Jeppe är redo. Jajamän, De står och vibrerar bara. Jajamän. De är taggade till tårna grabbarna. Nej, så vi ska preppa ordning lite grejer nu till genomföringskit i taket då. Sen förbereda aggregatet med lite sådana här styrventiler. Och det är egentligen de som mäter luftkvaliteten in hela tiden då, i respektive rum. Så att vi ska köra igång med det. Så kan du få filma lite där nere också. Riktigt bra. Kul! Jajamän. Kör vi Nu kör vi. Drick upp din kaffe bara. Kämpa. Fan, en sån här skulle man vilja ha ju. Mögelpumpen. Mögelmedlet. Riktigt bra. Kul. Slängde du in mina skor i bilen? De ligger här. Jag tänker annars kommer Niklas bli tokig. Kul att jag går och klämmer på allting här. Ja, men det är helt rätt. Det måste man göra. Har ni kommit till någon vind som är så här, kaos? Många. Alltså i vissa fall så är det ju, alltså det kan ju vara så illa att man nästan inte rekommenderar en åtgärd. Ja, är det så? Ja, men Och då det kan riva ju huset vara eller? yttertaksläckage eller sjukt kraftig mögelpåväxt liksom. Ja. Alltså det kräver ganska stora konstruktionsändringar för Ja. att få det bra. Så här, alltså att man kan ju alltid göra någonting, men så här, det ska ju också räcka till. Ja, precis. Det måste ju bli en lösning som man känner blir bra i slutändan. Exakt. Det är liksom det viktiga. Får jag för mig att... var det inte Carina Berg som hade strul på vinden? Jo,
Det har jag sett. Blir det inte och lite hört surr då någonstans. på firman? Ja. Ja, det är direkt. Vi har span på Carina där om det går. Ja, men jag tänker det stod ändå i tidningen. Ja, men det kan stämma. Ja. Jag köpte väl något hus med mycket fuktproblem. Ja, precis. Fan, det är ju stökigt också. Alltså, folk tänker nog inte på det när de köper. Nej, men alltså det är mycket. Jag brukar säga det vanligaste problemet som är liksom, det är när man kollar så här hus som är byggda från egentligen 70-talet och tidigare. Ja. För där är det ju mycket att man har haft de här husen med självdragsventilation förut. Ja. Där man hade regelbunden eldning och husen var inte täta. Så att det var ju ett helt annat luftflöde och luftomsättning i dem. Sen blir det ju så här, men har man ett hus som är 60 år gammalt, men det är ju klart att det renoveras. Så Ja. man byter fönster och tätar till och tilläggsisolerar fasader och tilläggsisolerar vindar. För jag menar, det är mycket energitänk idag. Ja. Så att det gör ju att husen blir tätare. Så det blir dels svårare för luften att komma in. Men sen är det oftast ingenting som aktivt tar ut luften. Nej. Så kikar man i bästa fall så är det kanske en köksfläkt och en badrumsfläkt. Ja. Det är det som finns liksom. Och du ställde ju faktiskt frågan till oss hur vi tänkte göra med fönster och så, eftersom vi har Ja, 2 men glas exakt. nu som ändå är självventilerande. Ja, precis. För nu är det ju 2-glasfönster och sen gamla 2+1 då. Ja. Sådana med isolerglas. Och det är klart att de är ju inte lika täta som ett snitt 3-glas idag. Så Nej. det blir att tätar man till dem, ja, men då blir det ännu svårare för luften att komma in på de här, om man ska kalla naturliga vägarna. Ja. Sen kanske inte det är helt önskvärt ändå om man tänker ur kallrasperspektiv och sånt. Man har element under som slår på termostater och sådär. Så att det är inte energieffektivt och bra komfortmässigt. Nej. Men i dagsläget så har det varit positivt att det har varit så fram tills nu liksom. Så att det ska hålla en bra luftomsättning inne. Mm. Eller bra, okej. Ja. Vad bär du på då? Nu ska jag lyfta upp en isolerlåda på vinden. Så att ventilationsaggregatet kommer ju placeras i den här. Så vi kommer bygga ihop den här där uppe. Det är ju bottenlock och 4 sidor då såklart. Ja. Så att jag ska göra någonting bra också så att grabbarna inte behöver Ja, precis. Det är bra. Kämpa på. Glassjobbet. Ska de bränna hål i taket här? Det är ju spännande. Bra att du sitter på kontoret här uppe. Ja, jag håller på att kolla. Ja. Det är jätteintressant. Ja, vi behöver egentligen i så fall ha den ner mot väggen eller på andra sidan takstolen. Coolt, Mickis. Nu ligger Ja, det blir spännande att se. Eller hur? Ja, jag ligger i centrum nu typ 130. Hittar de rätt nu då? Nu gör vi hål i taket. Ja. Snyggt. Träffar ni? Jag ska att jag också håller i mig. Jag håller i mig här. Varför gör du det? Jag vet inte. Nu hoppas vi att våra gipsskivor visar att de sitter. Ja, Det är ju vi klart som har de gjort gör. det. Det är ju vi som har gjort Det gör man klart de gör. Varför skulle de inte göra det? det. Jag tänker bara på solsidan Ja, när hela det- gips. Det har jag tänkt ska hända ibland. Så jag går ju runt och så här. Vill du ha mina peltörkåpor? Nej, Säkert. får vi höra. Kan du koppla upp det och surra med dem? Hello. De säger ändå lite roliga saker. Det var en som slog i huvudet precis här uppe. Tak. Så länge ingen blir av med ett finger där. Så där. Exakt, jag berättade det. Då var ni igenom. Snyggt. Wow! Där är vi. Underbart. Ja, så tanken nu är att vi ska montera upp den där då. Vi försökte få den så symmetriskt fickande i hörnet så att det blir diskret. Jättebra. Sen blir det ett designgaller utanpå den här. Sen Ja. får vi anpassa längderna lite på rören så att det blir så bra som möjligt. Men vi kommer ju ändå lägga isolering över så de här kommer bli betäckta. Ja. Kommer du ihåg också i huset vi byggde? Då susar det lite. Jättemycket. Ja. Ja. Det kommer inte det här göra. Nej. För en stor skillnad på de här då, kontra vanliga liksom, om man kollar ventilationsdon. Då har du ju, det ser ut som en tallrik typ. Och sen är det en ring i. Ja, det var det vi Så det hade. gör ju att då får du en ganska smal glipa runt kanten. Ja. Och det blir ju så här, har du smala ytor på luft så blir det så här, då blir det susa lite grann. Okej. Medan här är den ju helt öppen och regleringen utan luften sker närmast aggregatet vid en ljuddämpare. Så det blir ett helt tyst flöde då. Nice. Så även när man kör på 200%. Låter ingenting. Så låter det ingenting. Nej. Ja, men det är ju Det är nice. planen. Ja, kul. Ja men verkligen. Så de är bra. väldigt tacksamma så. Man vill inte ha det här suset i Nej, men liksom. man undrar ju liksom vad det är. Det blir ju så. Alltså förra huset när jag bara, vad fan är det som låter?
Där är ju det. Ja, du får ringa mig då. Ja, då ringer det. Vad fan är det som låter? Ska vi sjunga upp den här för? Ja. Då svarade jag också. Ja, ja, gör det. Men Mikaela kör. Ja, jag sa ja. Hon tar snart över här, tror jag. I vanlig ordning. Like a glove. Ja, perfekt. Man älskar ju när saker bara funkar. Ja. Där, kom. Ja, den där var ju klockren. Vi är inte bättre än så. Älskar man ju att höra. Ja, det är bra att du dammsuger här också så frugan är nöjd. Ja, alltså jag försöker göra det här så lite jag kan hemma och så lite jag kan på jobbet, men ibland så får man offra sig. Ja, nej. Sådär. Jag känner igen mig otroligt i det där. Ja, grymt. Nystädat badrum. Perfekt. Jajamän. Oj, kolla där. Ja. Det här var ljuddämparna. Ja, men exakt. Så att de här monteras ju närmst aggregatet egentligen. Så det sitter ett sånt här akustiktyg invändigt då. Så att det är det här som i princip tar bort allt ljud ifrån själva aggregatet ner mot frånlufterna som sitter monterade i huset då. Så tanken när vi är klara med montaget är att det ska bli så gott som ljudlöst. Och det blir ingenting utvändigt heller på den sidan? Liksom. Nej, det blir en avluft som man kopplar från aggregatet där luften som tas bort från huset egentligen samlas och åker ut ur huset. Ja. Så det ser ut lite som en svart postlåda egentligen på väggen. Så enkelt och diskret. Ja, fräsigt. Jajamän, här är de här kebabrullarna. Ja. Går de att installera på hundarna när de skäller? Ja, vi kan prova. Ja. Du har en. Nej. Skall. Ja, han skäller ingenting, tror jag. Det är bra, du får skötsam. Ja. Här börjar det komma lite ny nivå. Grymt! Från alla de här hålen som vi har gjort så kommer det gå slangar därifrån till själva boxen då. Just det. Yes. Och så in i den här isolerade lådan. Ja. Och i lådan står ventilationsaggregatet. Ja, bra, ni kämpar på fint här. Ja, det tar sig. Det tar sig. Går det bra, Mickis? Vad skönt med det där. Ja. Nu har han flyttat upp hit. Ja, vad fan. Äntligen. Rakt upp i klykan. Vad sa du? Han tränar hyrox nu så det blir ingen rörmokarställning. Står du och glassar? Jajamän, välkommen ut i solen. Ja, tack. Jag tänkte vi skulle kika lite grann på helpboxen då, som vi ska montera upp på vinden. Så att nu har jag förberett den här och satt på de här styrventilerna. Så vi kommer ju koppla en sån här styrventil till varje sovrum egentligen. Ja. Och sen blir det en till badrummet. Så att man mäter ju lite olika saker. Så tar vi den i badrummet till exempel, då mäter ju den lukt och sen fukt. Så det kan ju vara allt ifrån att man sprutar på sig parfym eller hårspray eller liknande. Då reagerar den på det. Och sen ökar den ventilationen. Det som behövs där. Sen har vi dem i sovrummen och de här mäter ju koldioxid. Så det betyder ju att om vi går och lägger oss på kvällen, ja, men då märker aggregatet direkt att oj, nu var det för mycket koldioxid i sovrummet. Så ökar ju ventilationen där inne. Så det är så att vi ska sova gott och vakna pigga och fräscha dagen efter. Så att nu har jag förberett här, koppla in alla styrventiler, koppla till alla portarna här och sen så har jag kopplat in wifi-dongen. Så att nu kommer vi att montera det här på vinden och sen koppla upp den mot husets nätverk så att ni får igång den med appen. Så det är planen. Fasiken var nice. Ja. Det ser ju ruggigt high-tech ut. Ja, men det är det. Det är 17 års produktutveckling där. Ja. Av några här superingenjörer. Så det tar inte jag på mig cred för. Kommer vi märka direkt liksom, nu när vi sätter på den? Får vi då uppdaterat direkt på hur kvaliteten är just när vi slår igång? Ja, precis. Det kommer den göra. Förhoppningen är ju att luftkvaliteten inne ska vara ganska lik den som är ute då. Ja. För kollar man annars i genomsnitt, om man tittar på ett vanligt hus så brukar inomhusluften vara ungefär 10 gånger sämre än det som ute. Okay.
Så jag menar, det är det man har hört om som man var liten. Vi går ut och tar lite frisk luft. Ja, nu går vi in och tar frisk luft. Exakt. Det är det vi exakt. får lära barnen. Nej, så det är det som är planen då. Men du ska inte säga det till barnen då, utan det är bättre att de lär sig att vara ute också. Exakt. Bra tips. Jajamän. Ja, men nice. Behöver du hjälp på att sätta in den? Ja, men jag tänker att det där löser du. Ja. Det är bara att vi kopplar på ljuddämparna på de här nu. Ja. Jag sätter lite slangklämmor. Och sen ska vi dra upp lite el och plugga in grejerna. Vet du vad wifi heter? Nej. Brödrosten. Den får du koppla upp på. Ja, men det är bra. Så länge det inte är ÅÄ i nätverket så kommer det lira. Där. Har ni med er ögonmåttet eller? Du, den har vidrigt ögonmåttan. Jag blir irriterad. Ska du inte med den, Niklas? Va? Ska du inte med? Nej, du får ju ha den där. Det är bra. Ja, så får du filma hur de gör. Så nu kör vi. Nu ska mögla bort. Nu ska det bort. Mögel säger man inte. Mögel. Då kör vi. Vill du ta ner den här? Ja, den kan vi ta ner. Tackar. Ja. Mickis. Ja. Hallå, tack. Tack Mickis. Right, då stänger vi här då. Har du allt du behöver, Epa? Ja. Du får Vi ses ringa. imorgon då. Lycka till! Kom inte ut förrän du är klar. Jag tror man gör så och sen så viker man in. Vänta, den här. Eller? Den ska ut. Och Exakt. spärren på andra sidan. Vart är spärren då? Jag tror den ska inåt. Ja, så är Nej, det. jag håller. Så ja. Så där. Och sen ska den in här i den där hålet. Så. Att det behövs en kvinna till allt. Ja, du, det är alltid säkrast. Ja, så är det. Och nu då? Så stänger vi alltså in honom på riktigt? Ja. Ja. Alltså han sov ju där uppe. Ja. Såg du inte? Han hade sovsäck och allting. Ja, den där är lite klurig. Jag tror man bara trycker in. Ska man göra. I Jag tror mitten. man ska vrida. Ja, så. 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 IQ-test också. Ja, fallera på 2 Ja. och 2. Nu ska vi känna om vi känner någon doft snart då. Ja. Jag tror. Jag känner typ lite klordoft redan. Jag känner dig. Ja. Mm. Nej, men jag tror att vi kommer klara oss ganska rimligt om vi hade stängt. Det är typ när vi öppnar och stänger luckan. Ja. Så det som är bra är att vi har fönster på båda sidorna. Så då kommer det vädra igenom ganska bra. Så vi låter det stuffa i natt också så får det dra igenom lite. Sådär. Men det kan ju lukta lite. Ja. Så det är ingen fara, men det kan vara ganska starkt i Okej. luftvägarna. Liksom. Men det är värre för hundarna. Börjar morra Alltså, direkt. det är lätt. Det där med kiss. Va? Fan, känns inte det här väldigt bra? Alltså, Jo. det är få saker man gör för huset som är verkligen så här. Vad ska man säga? Det skapar en känsla av trygghet. Ja, det här gör verkligen det. Ja. Alltså få in frisk luft, alltså ja. Ja. Och ta bort möglet. Ja, som vi inte ens visste fanns. Nej. För det är ju svårt att veta, det var ju inte svartmögel, det var ju vitmögel. Ja. Och det kan väl bli svartmögel, eller? Fråga inte mig. Nej, jag har ingen aning. Jag Men det är i gillar alla fall- mögelost. det är- Där det ligger. Det är i alla fall inte bra. Nej. Och nu bara de med till hål. Så det är ju så här hål överallt med alltså ventilation. Ja. Hur bra som helst. Verkligen. Jag tänkte inte att man kunde göra det efter att man har byggt huset liksom. Varför? Alltså förstår du? Nej, men så att du måste in i väggar och grejer. Det här är ju inte riktigt på samma sätt. Nej. Utan det bara funkar. Ja. Skitbra. Du lär dig så mycket. Jag lär mig så Ja. mycket. Den här husresan är bra för mig. Det är ju det. Ja, det är det. Vad hade du gjort annars? Nej. Ja, lärt mig något annat kanske. Nu slickar han på såret som man inte får göra. Charlie. Jag tar. Ja, då var han klar där uppe. Sorry. Skulle hålla... Jag hade ett jobb. Håll dörren öppen. Ja, men det, man kan inte sätta allt 100%. Nej, så är det ju. Ska vi se om vi släpper ut Jeppe då? Ska vi det då? Han får jobba kvar där tills imorgon. Ja, han kan sova där. Det är lugnt. Lever du? Nej, låt det vädra. Ja.
Nu känner jag lite klordoft. Ja, men det luktar ju gott. Alltså det luktar ju fräscht men Ja. det är lite starkt. Så att, framförallt för hundar. Som vi har lika bra luktsinne som en tidning eller de som har fotbollsplan. Ja, Så att, bäst vi håller stängt. ja det håller stängt. Välkommen ner. Tack! Bra jobbat. Tack. IQ-testet igen då? Ja. Ja, så där skulle inte jag ha gjort. Nej, inte jag. Stressad. Jag tror att den här är 400 nu va? Att du får ut den här. Vänta, dra ner den så. För att komma igenom precis. Hörru Charlie, ta det lugnt. Ja, men det är ju lysande. Nu sitter tekniken. Jag vet inte. Alltså, jag tror mycket Åh gud, det luktar verkligen pool. Ja, jag vet. vi har ju Gud, man blir inomhuspool. Ja, man blir lite badsugen. Vi har sagt att vi aldrig mer ska ha pool. Nej, jag köper det. Jag funderar på att lägga en potatisåker på tallen. Ja, det tror jag är det Odla bästa. grejer. Alltså jag älskar potatis. Ja, vem älskar inte potatis? Ja, jag menar det. Ja, men du är de där alltså. Jajamän, så friskluftsventilerna på plats nu då. Ventilationsaggregatet sitter på vinden. Sen Ja. har vi satt landgång och mögelbandlar egentligen då. Ja. Så att allting är väl egentligen redo nu förutom det är isoleringen kvar då. Ja. Men det blir imorgon. Så Och att, i nästa avsnitt. Jajamän, så vi är nöjda med dagen. Ja. Vi tar med oss det. Inga incidenter, grabbarna hela Ja. och jobbet prickfritt än så länge. Så att vi håller tummarna att det går lika bra imorgon. Ja, men garanterat. Jäkligt smidigt än så länge. Ja, men kul. Jag tror frugan är riktigt peppad på appen också. Ja. Och köttfärssåsen. Ja, och köttfärssåsen. Jäklar vad hon står och kockar alltså. Jajamän. Ja. Grymt. Ja, vad drar ni nu då? Nu åker vi hem till vår kära vän som vi kallar för Skjortan. Så Skjortan? vi åker till, jajamän, finansmannen med blå skjorta. Oj, Så att, blue collar. Jajamän. Så vi åker ut till Färentuna. Så det blir lite övernattning där idag. Ja. Lite tacosmys. Så laddar vi inför imorgon. Ja, ruggigt nice. Jajamän, vi- Ruggigt nice. Hörru, tack för idag. Tack själv. Bra kämpat. Grymt. Hur känns det gamman? Bra. Eller hur? Lång dag ändå. Men riktigt bra jobbat. Ja. Fort och effektivt allting. Jag är imponerad över alla liksom hålen som de har gjort. Aj. Ja, men nice. Och att det är sprayat där uppe. Toppen. Ja. Nej, men det är det jag pratar om, den här goda känslan. Liksom. Ja. Att huset mår bra. Det är Ja. nice. Så jag längtar den här appen och den kommer ju imorgon. Ja. Den kommer jag ju sitta inne på. Alltså jag kommer missbruka den här appen. Ja, men det tror jag också. Ja. Det tror jag riktigt verkligen. Nice. Kommer det alltid vara 200% på den? Ja, mycket möjligt. Nej men kul att kunna öka, kunna minska Ja. och så bara ha koll liksom. Men då kommer du vara in charge av den Ja, appen. 100%. Ja. Det är jag. Vänt Mickis. Vänt Mickis. Ja. Mm. Bra. Bra. Ja, men riktigt kul. Jag tycker det är så jävla roligt. Alltså det slår aldrig fel. Nej. Folk från Dalarna är så jävla trevliga. Ja, de är ju det. Ja. Tänker, mycket av min släkt är från Dalarna. Ja. Det är därför jag är så trevlig. Har du reflekterat över det? Vad garvar du åt? Nej, ingenting. Nej, Jag trodde det var ett skämt. nej. Nej. Det är därför jag är så trevlig. Det är du gumman. Ja. Kul! Kul, trevligt avsnitt. Ja, men ni får hänga med imorgon också. Ja. Då kör vi del 2 liksom på det här. Del 2, då ska de bygga klart där uppe och isolera. Ja, Ja. de skulle ha med sig en lastbil och grejer. Så det blir kul. Ja. Mm. Med fyllnadsmaterial. Kallar man det då? Lösull tror jag. Ja. Mm. Det fyller man ju med. Så isolera. Ja. Ja, skitsamma. Samma som vi hade i förra huset. Ja, Så att det där kan vi. det kan vi. Ja, Grymt då. bra. Sköt om dig. Ses imorgon. Hej. Hej.